Dags för ännu ett Göteborgsderby på nybyggda gamla Ullevi 4203. Lite blygsam publiksiffra kan man tycka när Gais tog emot Häcken. Två lag med varsin seger och två förluster på tre omgångar. Här i Häcken i gula tröjor. Första möjligheten, och det var en riktig stolprökare där. Ranegi, matchvinnaren mot IFK Göteborg. Nära att öka på målskörden där. Ett överraskande skott för Dime Jankulovski. 35:e minuten. Ytterligare Häckenmöjligheter. Jonas Henriksson kommer ju igenom. Jankulovski är ju där och nyper bollen. Jonas Henriksson och Häcken-anhängare kanske suktade efter en straff där, men det var nog rätt av domaren Stålhammar att inte blåsa. Men här blåste han för straff. På stopptid första halvlek så åker Wandersson överända. Johan Lind sträcker ut ett ben, och det kan ju diskuteras, den straffsparken. Men så var det blåst, och Wandersson tar hand om straffen själv. Kristoffer Kjellqvist slänger sig åt rätt håll, men det är 1-0 till Gais. På drygt tre minuters övertid av den första halvleken. Häcken som hade flytt mot IFK Göteborg har inte samma lycka i den här matchen. I början av andra ett utsökt kvitteringsläge för Jonas Henriksson, men då räddar Dime Jankulovski. Och så bara minuten senare så är Wandersson. Där får han bollen, och på språng och en genomskärare till Per Eriksson. Som rinner igenom lite lätt. Tom Söderberg hänger inte med där. Och det är 2-0 till Gais. Per Eriksson, han som gjorde det första målet på den nybyggda arenan, sätter ytterligare ett här. 49 minuten, 2-0 till Gais. Och då var Häcken ett slaget lag. Orkade inte komma igen. Verkade lite trötta efter urladdningen mot IFK Göteborg. Och här i 81, Janne Saarinen, efter den tacklingen får sitt andra gula kort, och Häcken får slutföra matchen med 10 man. Han träffar ju inte så illa där, men satsningen föranledde ett gult kort och därmed då rött. Guy som har spelat upp och ner i den allsvenska starten ska fixa till en 3-0-seger här. Wandersson, en riktig tåpajare, sitter där uppe i nedtaket i 86 minuten. Wandersson uppe i skytteligetoppen. 4 mål sammanlagt. Den här gången var det Mattias Östberg i Häckenförsvaret som inte riktigt hängde med. Gais tar en ny trepoängare. Har varit väldigt svajiga. 2 segrar och 2 förluster så här långt. 6 poäng. Häcken har sin enda seger i protokollet mot IFK Göteborg. Står på 3 poäng i tabellen. Gais Häcken 3-0.